Hej. Det är våtservett eller kokos. Det var ju en snäll. Det var ju en snäll. Ja. Ja, det här kommer att funka. Nu ska vi se på farmor. Kokos. Ja. Tutti frutti eller stinkande sockor? Okej. Ja. Var det bra? Jag ser. Ja, det tog tid för min. Oj, oj, juice, Thea. Juice. En, två, tre. Hon har ju tagit det redan. Åh, du tog det. Jag vann det!